Hallå! Hej! Vad gör du? Vänta! Du, gör min matteläxa nu, pronto! Du ska få... Nej. Jag är så trött. Jag ska måsa dig! Nu ska han allt få den lilla skiten. Hej Plutten, vad håller du på med? Hej du, nu ska du få lära dig en läxa. Karatespark! Hallå, vad håller du på med? Det fick Är du knäpp i den där skit eller?